Jag vill ha den där mål-inkämpa snarast. Hi, welcome to the channel. Today I'm reacting to Sweden If the War Came Part 5. Let's get to it. Det här är en omöjlig historia att berätta. För vad skulle egentligen hänt om kriget kom? If you're enjoying the series so far, you go ahead and smash that like button. That would be awesome. Thank you so much. And I do want to thank everyone for watching as well. I vår historia är nu det svenska flygvapnet, marinen och kustartilleriet utplånat. Fienden har gjort stora luftlandsättningar och landstigit längs kusten mot Östersjön. Men nu väntar ett nytt motstånd. Skådeplatsen kommer att bli fälten, städerna och skogen. De som nu ska ut i skärselden är helt vanliga killar, pojkar och män. I början av 1900-talet så införs allmän värnplikt. Alla män skulle mönstra. Efter fysiska prov, intelligenstest och samtal med psykolog utvärderades man och poängsattes för en lämplig tjänst i det gigantiska försvarsmaskineriet. Du kunde hamna i flygvapnet eller i marinen, men mest troligt var att du placerades i armén. So if you were not allowed to choose the branch of service that you went into, most likely you weren't allowed to choose the job you got either. For me, my whole goal for being in the army was to be a combat medic. My backup choices were supply or a combat photographer. I would have hated it if I got stuck doing a job such as truck driving or communications. Där fanns det mer än 30 000 platser som skulle fyllas varje år. Allt från kockar och vädertjänstsoldater till vakter och fjälljägare. Alla lika viktiga för att den stora försvarsapparaten skulle fungera. Försvarsmakten var under kalla kriget djupt förankrad i samhället. Alla kände någon som jobbade inom det militära och 50% av alla svenskar hade fått militär utbildning. Det vill säga att nästan alla män hade kommit i kontakt med vapen på något sätt. Jag kan inte säga adjö till ungarna en gång. På pappret och i planeringen så kunde man nästan få till 800 000 soldater i händelse av mobilisering och i krigsläge. En logistisk mardröm skulle man kunna säga. Men man hade tänkt till kring det också, såklart. Ja, den passar. Infrastrukturen skulle bli otroligt viktig vid en mobilisering. Inlandsbanan låg lämpligt nog långt från den tänkbara invasionskusten. Civila last- och personbilar var krigsplacerade och reservbroar låg strategiskt utplacerade i förråd vid viktiga vattendrag. Att huvudvattenledningen ifrån Vånsjöbro är sprängd.
Som om logistiken, att frakta soldater över hela landet, inte var ett problem i sig, så skulle ju alla dessutom förses med lämplig utrustning. Det här är en bild på ungefär hur mycket personlig utrustning varje soldat skulle ha. Ta det här och multiplicera med 800 000. Och då har vi inte ens räknat med all kringutrustning som krävs. Fordon, elverk, kanoner, verktyg, skidor, spadar, yxor, nål och tråd, tält, sjukvårdsmateriel, vattenfilter, svetsaggregat, motorcyklar, kartor, medicin, bränsle, lampor, skrivbord, radioapparater. Wow, that list just went on and on. Materielen förvarades bland annat ute i skogen i så kallade mobiliseringsförråd. Och det fanns tusentals av de här i olika storlekar. Obviously it's important to have thousands of those sites because you never want to put all of your eggs into one basket. So it was very smart planning. Förråden låg ofta ödsligt placerade ut med vägslingor för att underlätta lastning och ofta nära platsen där förbandet skulle utgå eller verka ifrån. I princip kan man säga att det låg mobiliseringsförråd över hela Sverige, överallt. Och där, i de övervakade och omskötta förråden, fanns allt redo. I törnrosa sömn väntandes på kriget. För att maskera och hemlighålla många av förråden så hyrde man helt vanliga lador och förråd av bönderna ute på landet. De kunde tjäna en ganska bra och säker peng på att låta spiltor och stallplatser istället fyllas av kronans uniformer och konservburkar. Värnpliktiga kallades in, reservofficerare kallades in, ett antal krigsförband skulle då mobilisera och uppmarschera till sina utgångslägen. Och det kunde ju vara lite olika beroende på hur man bedömde att hotet skulle vara. Men att få både flygvapnet och marinen och armén på plats så att säga, helt enkelt i de områden eller i den riktning man bedömde som allvarligast. I vår fiktiva historia har nu Warszawapaktens trupper tagit sig in i landet. Stora förband börjar röra sig mot sedan länge redan uppgjorda platser. Hela den svenska armén är ännu inte på fötter. Och de som mobiliserats snabbast slås nu sönder av ett övermäktigt motstånd. Flygtransporter av olika sorters slag, järnvägen, lastbilstransporter behövde då aktiveras för att de krigsförband som skulle uppmarschera skulle få alla de grejer som de behövde. En hel del av det var förrådställt och skulle transporteras på olika sätt. En del körde Försvarsmakten själv och en del behövde civilt totalförsvar hjälpa till med. I väldigt hotade riktningar kan jag föreställa mig att man höjde beredskapen på länsstyrelser och på kommuner för att förbereda civilbefolkningen på att det kunde hända någonting allvarligt. Vissa av förbanden hade en så kort mobiliseringstid som bara 24 timmar. Andra hade längre och några till och med kortare. Men skulle det här verkligen fungera? Kanske. Kanske inte. Sanningen, den ligger nog någonstans mitt emellan.
Järnvägen skulle med största sannolikhet saboterats tidigt. Nyckelpersoner inom mobiliseringsverksamheten skulle antagligen likviderats precis som stridspiloterna. Och fientlig desinformation och propaganda skulle också förvirrat och skapat oreda i den viktiga mobiliseringen. All the stuff they're talking about, that is stuff that would have happened during the gray zone. Titta på det här. De här flygplanen släpps över Milla Öst just nu. Snyggt tryck också. Vi hade knappast kunnat göra det bättre själva. Nej, de måste ha tryckt upp det i förväg och på snyggt papper dessutom. Kanske skulle alternativet med krigsplacerade civila lastbilar och bussar göra så att många inryckande ändå kunde transporteras till rätt ställe. Och runt om i landet samlas nu om än något decimerade grupper av soldater. De känner varandra. De har tränat tillsammans återkommande under åren i så kallade repetitionsövningar. Och nu startas stridsvagnar, militära last- och terrängbilar upp. Artillerikanoner dras ur förråden och laddas. Det som nyss var vardag har nu blivit något helt annat. Och så rullar allt ut i landet. Det som under 1900-talet gött en stor del av den inhemska industrin. Volvo, Bofors, Ericsson, Saab och Husqvarna. Nu står allt på spel. Jag vill ha den där målkämpa snarast. I vår historia utspelar sig blodiga strider på Skånes slätter. Svenska soldater dör i Boden och viktiga städer som Nyköping och Linköping jämnas med marken. I Stockholm utkämpas slaget om huvudstaden. Och precis som i alla krig är det civilbefolkningen som drabbas hårdast. Och det var man väl medveten om i kalla krigets Sverige. Därför var faktiskt hela samhället redo för katastrofen. Det totala kriget är nu här. One thing that all wars have in common is that civilians are the ones that paid the biggest price. Even if you just look at World War II, the ratio of civilian to military killed is insane. I actually have a video on that and I will go ahead and post that as an end screen right here for you guys. Idag är det inte många som vet att det militära och det civila försvaret, kallade totalförsvaret, omfattade miljontals människor som alla hade en förberedd uppgift om kriget skulle komma. För nu, i vår fiktiva berättelse, så brinner städerna. Mataffärernas hyllor ekar tomma. Och det råder panik. In 2018, Sweden did actually issue its citizens a Cold War era style pamphlet that was called If War or Crisis Came. And it talked about what to do if there's no internet or if there's no food, how to keep warm if there's no heat, how to spot propaganda, how to go find a bomb shelter. What if there's no internet? And it also gave instructions that if you ever hear anything about the resistance actually stopping, then to ignore it, because that is actually propaganda. Yeah, I think they actually talked about that in episode 1 or episode 2. They showed some graphics on the screen that I think might have been a part of some old Cold War style pamphlet like that. So
So that ending definitely got me excited for the next episode. And once I publish that, I'll put it right here. I think it's safe to say that after watching that video, that Sweden was probably one of the most militarized countries during the Cold War. If you agree or disagree with that statement, then please go ahead and drop it in the comments. Until next time, thanks for watching.